Welcome to a Swedish sentence list from Ablas. She wrote on the blackboard the names of all the students in attendance. Hon skrev på svarta tavlan namnen på alla närvarande studenter. The complexity of these calculations is challenging even when using a regular calculator to do the maths for you. Komplexiteten i dessa beräkningar är utmanande även när du använder en vanlig kalkylator för att göra matematiken åt dig. Successful easy experiments will boost their confidence in the classroom. Framgångsrika enkla experiment kommer att öka deras förtroende för klassrummet. You have the education, the experience in business and the personality. Du har utbildningen, erfarenheten i näringslivet och personligheten. He had the background and the education, but he obviously didn't have the inclination to adjust to the job role. Han hade bakgrunden och utbildningen, men han hade uppenbarligen inte lust att anpassa sig till jobbrollen. They ended up deciding to procrastinate a bit more by looking at previous exam questions. Det slutade med att de bestämde sig för att skjuta upp lite mer genom att titta på tidigare examensfrågor. While in college, Borlaug heard a lecture by Alvin Stackman about plant disease in wheat, barley, and oak crops. Under college hörde Borlaug en föreläsning av Alvin Stackman om växtsjukdomar i vete, korn och ekgrödor. Thousands of people research alternative energy because a breakthrough will change the world and make fortunes. Tusentals människor forskar om alternativ energi eftersom ett genombrott kommer att förändra världen och göra förmögenheter. In some cases, you may want to begin the process during your final semester. I vissa fall kanske du vill påbörja processen under din sista termin. The student will develop an ability to critically review the literature. Studenten kommer att utveckla en förmåga att kritiskt granska litteraturen. Subscribe for more content like this and check out the website for more example sentences and fun games. Thanks for watching.